Robert Leino lyfter ner att jobba på för Oliver Eklind. Sjöholm först till pucken för hemmalaget. André. Och spelar han helt galet och det är reducerat! Rodrigo Abols med sjätte målet mot HV71 den här säsongen. Och vi var inne på det i förgående byte. Man får inte spela försvarsspel på det sättet.